Finnsnes centrum. Finnsnes centrum. Det är Biltema också. Ta med fan. Husk en sån grej bara. Vad gulligt. Byens bistro. Alltså med den utsikten där borta var det ju helt sanslöst. Vi åker mot Senja eller vad ska vi göra? Ja, lika väl tycker jag. Det är ju ingenting vi behöver handla och gå runt här och nej, det kan man ju göra på tillbaka. Nej, jag bara tänkte vilket håll man skulle åka åt. Men vi åker väl mot Senja. Ja. Det är liksom... Bron dyker upp snart. Titta. Ja, det kommer snart att se mycket bättre. Vi har fan vilken utsikt de har. Oj, oj, oj. Bron till Senja. Affärer. Ja, jättemycket. Kanske inte finns så mycket där ute. Nej, det är inte säkert. Hurtigrutten tror jag åker under här. Alltså, Hurtigrutten tror jag åker under här. Nu poppar den. Det blir spännande att se Senja. Superfilmen, mycket som vägräcken, broräcken är väl.